Ja, Hanan Jabor, du är ju åtalad för att du ska ha tvättat kläder på Fredrik Börks väg 13 den 3 augusti 2021. Ja, det stämmer. Du kan väl berätta om det här. Du känner till vad det är för tillfälle i alla fall. Så du kan väl berätta själv först och sen så kommer du få frågor från både åklagaren och advokaterna. Varsågod. Det är så, jag jobbade en dag. Jag slutar, jag kommer hem. Du slutar jobbet och du kommer hem. Och vad händer sen? Det första jag gör, går inte till köket för att göra någon mat. Alltså, man är hungrig ju. Så jag går ut från köket, kollar om någon, alltså någon är hemma, du vet så. Och vad händer sen? Vi brukar alltid ha folk hemma hos oss. Så jag själv gör den. Jag gillar inte att ha folk hemma hos oss. Så jag ser några. Jag stänger till dörren snabbt för att jag gillar inte helt enkelt se. Sen jag går tillbaka till köket för att äta upp klart maten. Sen mer än det gjorde jag inte. Jag ser bara dem. Alltså jag ser dem till en till fem sekunder. Jag såg dem inte jättesnabbt. Så det var bara det. Och vad händer sen? Sen senare. Alltså jag minns inte exakt hur länge sedan det här hände. Exakt, men vi hade ju tvätt hemma och vi brukar hjälpa till i hemmet. Och jag är den, jag hjälper till med allt, tvättar, lagar mat med familjen och sånt. Och vi brukar ha tvätt i påsar. Så jag tar den påsen och ser om det finns någon tid. Går ner och kollar om det finns tid. Var. Så, alltså där nere man kollar tvätttiderna. Sen, ja. Där tvättar jag. Mer än det kommer jag inte ihåg. Vad är det av detta du inte kommer ihåg? Att du tvättar eller? Nej, alltså jag brukar alltid tvätta. Den dagen var vanligt, alltså jag brukar alltid tvätta. Inte alltid mer, alltså jag brukar hjälpa med familjen och så. Men vad är det du sa att du inte kommer ihåg? Alltså vad exakt jag gjorde. Alltså det är länge sedan det här hände, så jag, alltså den här dagen. Det är riktigt länge sedan. Jag kommer inte ihåg vad jag gjorde igår. Men det du nu har berättat att du har gjort, att du går ner i tvättstugan, kollar om det är en tvätttid och tvättar. Är det någonting du kommer ihåg att du gjort? Ja, det kommer jag ihåg att jag har gått ner. Alltså jag brukar alltid göra det. Men kommer du ihåg att du gjorde det yeah. den här gången? Ja. Yeah. Fråga från åklagaren. Ja, tack. Ja, jag tänkte Hanan, om vi backar lite och pratar om vilka som bor hemma hos er på Fredrik Böks väg. Okej. Vilka är ni som bor där? Alltså, det är vi, familjen. Ja, och vilka är familjen? Jag, min syster, mamma, mina bröder. Mamma, bor pappa också där? Ja. Ja, och dina bröder säger du? Ja. Vilka är det? Vad heter de? Jag tror du vet.
Nej, du får berätta här nu. Jag vet inte. Vi som sitter här vet ingenting. Aha. Vi har inte läst några papper. I alla fall, det är min bror Habib. Så hade Hatem och min lillebror Halvest. Förlåt? Min lillebror Halvest. Mm. Och så en syster? Ja, min lilla syster med. Så du har två småsyskon? Ja. Ja. Och så din Hatem och Habib är äldre än dig? Nej, eller? Bara Habib är äldre än mig. Jag är äldre än Hatem. Okej, okay. Då förstår jag. Ja. Och den här dagen, du sa att du kommer... den här lägenheten som ni bor i. Många rum är det i den? Det är en vardagsrum. Sen är det tre rum. Tre sovrum och vardagsrum? Ja. Ja, det blir fyra med vardagsrum, eller hur? Ja. Ja. Och kök? Ja, köket, ja. Klart. Ja. Så en fyrarummare med kök? Ja. Okej. Okay. Och... Hur ser det ut här? Men du har varit inne lite på den här arbetsfördelningen i hemmet. Förlåt? I arbetsfördelningen i hemmet, säger jag. Då menar jag vem som gör vad. Okej. Okay. Vad menar du med det? Ja, jag tänker... Är det någon som är särskilt ansvarig för att laga mat och tvätta och så? Vi hjälps åt. Ni hjälps åt? Familjen, ja. Mm. Okej. Okay. När det gäller tvätten, Hur är det där? Alltså, som jag sa till dig, vi hjälps åt i familjen. Ja, vilka är det som hjälps åt då? Alltså, jag och mamma, alltså det är hela familjen, hjälps åt. Är det bröderna också? Alltså, det vet jag inte. Nej, men kan du inte tala om för mig vilka ni är som brukar sköta tvätten i familjen? Alltså... De flesta, alltså vi tjejer, alltså mamma, ja vi. Är det du, mamma? Ja, vi hjälps åt. Mm. Hjälps åt. Okej. Okay. Ja. Hjälper lilla syster också till? Ja, vi hjälps åt. Ja. Mm. Du har svarat lite annorlunda i ett förhör med dig nämligen. Så nu jag blir lite konfunderad när du säger att alla hjälps åt. Ja. Ja. Men, jag vill säga en sak. Alltså, när jag var i förhöret så alltså, poliserna pressade mig för att alltså, vad ska jag säga? Alltså, de pressade mig jättemycket och jag ville ut därifrån. Mm. Jag tänkte att jag skulle läsa upp vad det är som du har sagt annorlunda. Okej. Okay. Sen kan du få kommentera det. Ja, jag kan kommentera. Kan vi inte först börja med att fråga och se om Hanna själv vet vad hon har sagt annorlunda? Ja. Vet du hur du uttryckte dig i första förhöret så, till polisen? Vad jag kan minnas, det var riktigt länge sedan. Men jag kan ha sagt annorlunda också. Det var för att jag själv var... Alltså... Nu ser man... Typ, de tog mig. Alltså, jag var ju oskyldig. Förstår du vad jag menar? Vad är det du kan ha sagt annorlunda? Jag minns inte. Nej. Jag minns inte. Du minns inte? Nej. Nej. Det är ett dialogförhör som det hölls den 14 september förra året. Den börjar på sidan 472. Vi ser. Är det den aktuella 244? Eller? Ja, där är alla misstänkt förhören i där. Ja, det verkar det vara. Och förlåt, vilken sida? Så. Ja, det börjar på sidan 472. Och på sidan 480 är den... de uppgifterna som jag vill läsa upp. Mm. Det börjar rätt så långt upp på sidan. Crimecrime.se
åttonde raden uppifrån. Så säger förhörsledaren, det är ju bra. När det gäller andra saker då, vem städar och så där hemma då? Det är mest mamma faktiskt. Mm. Men jag jobbar mycket, annars brukar jag också göra det. Mm. Exakt. Vänta, jag ska läsa. Ja. Så det är mamma som är mest som gör. Mm, mm. Och allt sånt där då med bädda sängar och byta lakan. Nej, jag bäddar bara min säng. Du bäddar bara din säng, säger förhörsledaren. Ja, skratt. Okej, vem brukar tvätta då i familjen? Mamma. Då säger förhörsledaren, mamma tvättar. Ja, okej. Jag hatar tvätta. Vad sa du? Jag hatar tvätta. Du tvättar inte. Nej, jag tvättar inte. Har du svarat. Okej, ja. Sköter mamma allt tvätt? Ja, hon faktiskt sköter allt. Precis allt. Ja, allt. Så står det utskrivet i dialog. Så jag tror, har du sagt till polisen i det första förhöret? Jag kommer inte ihåg exakt. Men jag själv jobbar mycket. Mm. Och den dagen, alltså, försökte poliserna pressa mig. Och jag själv ville ut därifrån. Så, och jag var helt förvirrad. För att, alltså, jag var helt förvirrad. Jag bara tänkte, vad är det som händer? Du vet, så. Mm. Du har fått frågor också i det här förhöret angående tidsbokning. Och tänker jag fråga dig nu, vem bokar tvätttid? Alltså, men det är så mycket. Det är jag ibland, det är mamma. Vi brukar kolla om det finns tid ibland. Mm. Då. Okej. Nu pratar jag om den här tiden, den 21 eller den 3 augusti. Hur det var då. Så att hur var det då? Det var en vanlig dag. Ja, fast jag tänkte just den här arbetsfördelningen som vi är inne och pratar om nu. Ja. Ja. Hur var det vid den tidpunkten? Brukade du boka tvätttid då också? Alltså, jag brukar alltid boka, alltså inte alltid, men jag brukar också gå ner och kolla. Okej. Okay. Mm. För där har du också pratat om i förhör och sagt lite annorlunda. Minns du vad du sa till polisen om det? Nej, jag minns inte. Nej. Det är samma förhör på sidan 482. Uppifrån på en sidan då, så läser jag den här dialogen. Ja, förhörsledaren, det börjar med ja, och så säger förhörspersonen. Det är det min mamma brukar göra, hon bokar tid till oss. Mm. Alltså när hon ska tvätta kläder då, så det är det hon gör. Det är mamma som bokar tid. Ja, du bokar inte tid. Nej, för att mamma ska tvätta dina kläder. Ja, hon tvättar mina kläder. Hon tvättar allas kläder. Mm. Ja, okej. Okay, så du brukar inte tvätta och inte boka tider i tvättstugan? Nej, nej. Så har du sagt till polisen. Vad är det som gör att du säger så? Säger vad? Att det är mamma som bokar tid. Att det är mamma som tvättar. Som jag sa till dig, i hemmet vi hjälps åt. Ja, fast så säger du ju inte till polisen här. Jag brukar också tvätta kläder. Och det, jag brukar också tvätta. Mm. Vad är det som gör att du inte berättar det för polisen här i detta förhöret då? Tänker att det är ju ingen hemlighet att man tvättar kläder hemma. Nej, varför skulle det vara det? Nej. Alltså, om det. Ja, tänk, och varför berättar du inte för polisen här i ditt första förhör att du också brukar hjälpa till att tvätta? Alltså, om det är så det var. Det, vad jag kan minnas, alltså jag blev, alltså den dagen jag var förkyld. Mm. Jag var sjuk den dagen. Så jag var helt förvirrad. Alltså jag visste inte vad som pågår. Mm. Så det är vad jag kan minnas. Okej. Okay. Mm. Vilken tid på dygnet brukar det tvättas
hemma hos er? Det är olika. Ja. Det beror på om det finns tid eller inte. Mm. Vilken tid brukar mamma vilja tvätta på? Förlåt? Vilken tid brukar mamma vilja tvätta på? Alltså när hon vill tvätta, eller det finns tider, så tvättar man. Mm. Har hon någon favorittid på dygnet där hon helst tvättar? Nej, hon har ingen favorit. Mm. Det har du också fått fråga om i samma förhör. Och då svarade du också lite annorlunda, minns du? Vad du svarade då? Nej, jag minns inte. Nej. Fortsätter på den sidan. 482. Och så står det... Alltså det kan hända att du har sagt så här då. Alltså det kan hända att hon ringer och ska boka. Men jag säger till henne, vilken tid vill du ha? Mm. Ja, och vilken tid brukar mamma vilja ha när hon ska tvätta? Typ 7 på morgonen. Hon vill tvätta tidigt på morgonen. Ja, hon gillar att tvätta på morgonen. Mm. Det är det hon gillar. Sen har inte hon klart. Hon hade klart så... Mm. Så det är det hon gillar. Mm. Hon brukar inte tvätta på dagen då när hon är... Nej, inte på dagen. Och inte på kvällen heller då, eller? Nej, inte på kvällen. Står det antecknat att du... Eller så har du sagt till polisen. Vad är det som gör att du säger så? Alltså det är olika. Vi brukar tvätta. Men så fort... Kanske hon vill ha det klart. Alltså, man vill ha det klart på morgonen. Mm. Okej. Okay. Ja. Brukar mamma tvätta åt någon annan än familjen? Nej. Brukar du tvätta åt någon annan än familjen? Nej. Nej. Den här dagen, hur ser den ut för dig? Du sa att du var, vi har ju sett bilder på att du kom, att du lämnar på morgonen. Ja, det är en vanlig dag för mig. Ja. Jobbet, är det dig på den filmen? Det är samma rutin jag brukar göra hela tiden. Mm. Jobba, kommer hem, sticka, träna ibland. Mm. Samma rutin. Men jag vill bara... Får med också att de här filmerna som jag har spelat upp där du går från Fredrik Böcks väg på morgonen och sen kommer tillbaka 16:33. Ja. Är det vi har sett på de här? Ja, det är jag. Ja. Du har någon rosa tröja på dig och håret är inte rosa, det är vit. Vit. Ja. Den ser lite rosa ut, okej. Okay. Mm. Du bär på någon paket när du kommer hem? Ja, jag brukar alltid ställa massa grejer. Ja, men det var du som kom hem då, 16:33. Mm. Vad gör du när du kommer hem? Som jag sa, jag går inte i köket för att käka. Ja, vilka är hemma? Alltså, jag minns inte riktigt. Jag minns inte. Du minns inte? Nej, jag minns inte. Minns du om du var själv? I köket var jag själv, ja. Mm. Okej. Du börjar ju prata om att du såg några personer. Så jag sa till dig, vi brukar ha gäster hemma hos oss. Alltså min syra brukar alltid ha sina tjejkompisar. Jag brukar alltid också ha mina kompisar där. Mm. Så ja. Mm. Och hur var det den här dagen då? Hade ni några gäster? Det kan vara möjligt att vi har haft. Mm. Ja. När du började berätta spontant så sa du att du såg några personer. Alltså jag är inte 100% säker. Det kan vara att jag har sett det. Mm. Var var de personerna någonstans då? Jag vet inte. Jag kommer inte ihåg.
Nej. Crimecrime.se. Du sa att du stängde en dörr. Alltså det kan... Vad jag kan minnas kan det vara någon... I någon sovrum. Förlåt, vad sa du? I någon sovrum. Till något sovrum eller i någon sovrum? Jag minns inte. Du minns inte? Nej. Nej. Okej. Vad är det för personer du ser då? Alltså, jag såg inte dem ordentligt. Alltså, jag vet inte. Jag såg inte dem ordentligt. Jag stänger till dörren snabbt. Som jag sa till dig, jag gillar inte att ha gäster. Speciellt hemma hos oss. Mm. Ja. Vem är de här personerna som du ser snabbt? Är det killar eller tjejer? Alltså jag minns inte. Jag stänger till dörren snabbt. Mm. Vem är det de besöker då? Det minns jag inte. Är det någon i familjen som är tillsammans med de här två personerna som du... Jag vet inte. Du vet inte? Nej. Jag gick alltså, till köket att äta. Det är en vanlig dag för mig. Mm. Okej. Okay. Ja. Det är en vanlig dag för dig. Minns du hur du har beskrivit de här två personerna i förhör? Alltså, nej, jag minns inte. Nej. Du har fått beskriva dem i förhör. Och minns du vad du sa till polisen då? Nej, jag minns inte. Nej. Det är i andra förhöret. Det hölls den 16 september. Då har du fått se bilder på dig från tvättstugan, ska jag säga. Eller från trappuppgången också. Men på sidan 509... Du har försvarare närvarande. Och det hade du även i det andra förhöret. Så har du fått frågan. Och förhörsledaren säger, och så tar vi en person i taget. Om vi börjar med den långa som du har sagt. Och så han ut. Du sa lite tjock. Minns du när jag läser detta vad du kan ha sagt då? Nej, jag minns inte. Nej. Då svarade jag lite tjock. De var inte så typ svart. Alltså de var inte typ svarthåriga, fattar du? Inte som andra killar, de var typ så ljushåriga. Mm. Så säger du, så typ svenska, så förstår du. Som svenska. Ja, typ så. Jätteljushårig eller? Nej, inte jätteljus. Inte blond, utan fortfarande lite. Ja, typ stilen. Ja, jätteguld. Nej, det var typ så ljus. Skulle du känna igen dem om du träffar dem på stan? Den kortisen hade jag känt igen för jag såg hans ansikte. Mm. Men inte den långa för jag såg inte hans ansikte. Nej. När han var på väg ut så kollade du vet. När man ska gå ut så kollade han ditåt. Men den kortisen var fortfarande kvar. Mm. Hur länge var de hemma hos er ungefär? Det vet jag inte. De var i något rum så jag var inne i köket. Men när jag öppnade något rum så såg jag att de sitter där så jag stängde dörren snabbt för att... Okej, jag stängde dörren snabbt. Men sen när de var på väg ut så såg jag han kortisen och han långa, han var lång. Mm. Väcker detta några minnesbilder? Nej. Nej. Okej. Okay. Så har du fortsatt beskriva. Och när du säger lång... Så ringer en mobil. Hur lång? Ja, typ lite längre än mig faktiskt. Mm, lite längre. Mm. Men han kortisen hade blå ögon.
Ja, lite jag tror ljusa mustasch. Lite, alltså lite här, men inte här hade han inte. Nej, fan vad svårt. Nej, för vi, när vi har pratat med dig sist så kände ju vi att du vet mer än det du berättar, säger förhörsledaren. Mm, vad menar du? Ja, alltså jag förstår att du inte vill blanda in din mamma och din bror och så med namn, men vi vet ju mer än vad man ska säga vi har berättat för dig. Okej? Okay? Så jag vill att du med egna ord berättar så mycket du minns om den här eftermiddagen för din egen skull, tycker jag. Och sen går du in och pratar om kläderna och det tänker jag återkomma till sen. Men när det sen gäller utseendet på killarna så har du fortsatt beskriva dem på sidan 514. Har du någonting du minns nu som du vill berätta för oss? Eller ska jag fortsätta läsa? Fortsätt läs. Mm. Då är det mitt på sidan, på sidan 514. Jag får hörsledaren. Och utseendet, vad kan vi säga mer om den? Vi tar den korta denna gången. Mm. Hur ser han ut? Vilket land kommer han från? Alltså jag kan vara ärlig nu. Jag hade en alltså, när jag gick i skolan innan för länge sedan. Mm. Söderport. Mm. Så var det ex, jag tror han heter F i efternamn. Han kortisen Eliasir. Så jag får hörsledaren, det kan han göra. För att jag tror en av hans släkting gick i min klass och de är fett lika varandra. Alla deras kusiner och de är lika varandra. Mm. Så jag kanske är från Palestina. Mm. Kan det vara. Mm. Jag tror jag sa igår alban, men det var inte, jag tänkte det var alban, men det var inte så. Jag tror det är Palestina. Mm. Palestina, ja, för att om hans kusiner är från Palestina, då kan det också vara. Förhörsledaren säger, men du känner igen honom som någon Eliasir-familj släkte kille. Ja, för jag har haft en tjejkompis också som heter Eliasir, eller efternamn. Ja, men hon, det var länge sedan, det var riktigt länge sedan. Mm, ja, mm. Så hur såg han ut? Alltså du säger att de har ett specifikt. Alltså de är typ lika varandra. De är lika. De har ljushåriga, är blå ögon. Jag tror han hade lite mustasch här och här, bara inte här, inte hela vägen. Var lite här om jag ska komma ihåg. Mm, så var det lite. Mm. Minns du vad han hade på sig, alltså, eller vad tror du han hade på sig när han kom? Och då har du gått vidare. Vänta, jag ska bara säga att då har du gått vidare och beskrivit det. Men jag tänkte, om du kan minnas ni när jag läser detta? Nej, jag minns ingenting. Nej. Vad hade den här personen som du har beskrivit på sig? Alltså jag minns inte. Jag såg dem inte. Alltså jag såg dem typ en till två sekunder. Jag såg inte dem tydligt. Mm. Och i här förhöret så ser jag ju att du har beskrivit en person av killarna som en Eliasir. Ja. Ja. Hur kommer det sig att du gör det? Alltså, det var länge sedan. Alltså, han jag sa, vi gick samma klass. Alltså, det var länge sedan. Ja. Och ni, när du sitter här idag, vad är det som du när du, det är du som har beskrivit en Eliasir. Vad är det som är utmärkande med utseendet? Alltså, det är svårt att förklara. Alltså jag minns inte. Nej. Vet du varför du berättar så här till polisen? Jag minns inte. Du minns inte? Nej. Jag minns inte. Okej. Mm. Minns du? Hur den personen var klädd? Nej, jag minns inte. Minns du hur någon av dem var klädda? Nej. Nej. Jag minns inte. Minns du om du har beskrivit de här, jag tänker när det gäller klädsel så har du berättat
Primeprime.se. Kläderna som du tvättar. Eller som du får tvätta senare. Vad är det för kläder? Så. Jag minns bara att, att det var kläder. Jag brukar tvätta. Jag brukar tvätta kläder. Mm. Det är inte så. Jag kollar på varje plagg. Jag tvättar. Ja. Jag har ju visat en bild på, eller en film från trappuppgången när du och någon som jag tror är Hatem är nere och bokar tvätttid, ser det ut som. Är det det ni gör då? Va? Jag kan visa den filmen för dig. Då kan du få beskriva själv vad ni gör. Det här är klockan 8 på kvällen. Om vi stannar där. Är det du och en person till? Om vi ser här. Ja. Är det du? Det gör jag. Ja. Och vad är det vi har här? Vad är det du gör där? Alltså, vad jag kan minnas. I den skärmen så är det, man kan boka tid. Så det kan vara att jag kollar. Är det där man bokar tvätttid på den tavlan på väggen? Ja, exakt. Ja. Och är det ingången till tvättstugan som vi ser till vänster om er? Ja. Mm. Och vi går vidare. Står ni och pratar där och det rings något samtal? Bokar du tvättid där sen? Alltså jag minns inte, men det kan jag. Det kan stämma att jag bokar. Mm. Det ser ut så. Sen kommer den nästa sekvens när du kommer ner. Och då är klockan 7:15. Då är det en bokad tvätttid på er lägenhet. Och då kommer du med en påse i handen. Kan du beskriva den påsen? Alltså, vi familjen brukar ha tvätt i våra påsar. Mm. Så jag bara tog den och gick och tvättade det. Vad sa du? Vill du dra mikrofonen lite mer till dig? Vi brukar ha alltså, tvätt i våra påsar. Tvätt i våra påsar? Ja. Yeah. Alltså, det är faktiskt två påsar på film. Mm. Mm, okej. Okay.
Det ser ut som att du bär på en svart påse på filmen. Är det någonting du minns? Nej, jag minns inte. Nej. Minns du vad det var i den? Läder. Är det minnesbilder du har? Ja. Mm. Och vad är det för kläder då? Kläder, vanliga kläder. Det kan vara den här. Det kan vara vad som helst för kläder. Just den här kvällen i den här påsen. Minns du vad det var, var du fick den påsen från? Jag minns inte. Jag har en minnesbild av att jag har läst detta i förhöret, men jag får återkomma till den frågan. Ah, förlåt, här hittar jag det. Du har pratat om det här i förhör. Det är förhöret som hölls med dig den 16 september. Och det är på sidan 534. Och då har du beskrivit hur det kom sig att du tvättade och var du fick kläderna ifrån. När jag säger detta, väcker det några minnen hos dig då? Förlåt, kan du ta om det? Ja, på den här sidan i förhöret, så, eller i den här delen i förhöret, så har du beskrivit var du fick påsen ifrån som du bär ner till tvättstugan. Och var du hämtar kläderna som du ska tvätta. Minns du att du har pratat med polisen om det här? Nej, jag minns inte. Nej, du minns inte? Nej. Då är det på sidan 534. Mitt på sidan så har du sagt så här. Eller förhörsledaren har sagt, och var fanns de i lägenheten då när du... Precis. Fick du leta upp dem eller han berättade var de fanns? Alltså de hade lagt det precis vid dörren. Innanför dörren. Ja, alltså ytterdörren. Ja, du vet när man ska ut. Så man fick kliva över dem. Det var i den påsen ni hade bild på. Det var i den påsen. Okej, okay, så det var en påse som tillhörde er familj eller den? Alltså min bror, du vet, han brukar köpa grejer och det kommer med sådana på. Alltså han får en sån påse, fattar du, så de hade lagt i den påse. Så påsen fanns i er lägenhet. Vilken påse? Nej, jag tror inte den finns där längre. Nej, det tror jag inte. Nej, det kanske den inte gör. Den fanns tills kläderna skulle torka. Och här, när du... beskriver detta så har du fått se en bild på en påse. Och det är från filmen på övervakningen. Men nu tänkte jag visa den här påsen som vi har i beslag. Okej, visa. Vi byter källa till den.
primecrime.se. Listar jag en bild på sidan 130 i en bild, del av förundersökningsprotokollet som heter, som är daterat den 26 januari. 243. Förlåt? 243. 243. Då är där en svart påse. Har du igen den här påsen, Hanan? Vi brukar ha många sådana hemma. Så det kan inte vara just den. Jag frågade, känner du igen denna påsen? Är det en påse av den typen som du bär på filmen? Alltså, vi brukar ha många sådana påsar hemma. Det är inte just, det kan inte vara just den, förstår du vad jag menar? Ja, fast nu frågar jag. Var det en påse av den typen som du bär på filmen? Som jag sa, vi har många sådana påsar hemma. Det kan, ja. Ja. Det kan vara en sån påse som du bär på filmen? Ja, alltså det kan vara. Vi har många sådana hemma. Okej. Okay. Som vi brukar lägga tvätt i båten. Mm. Och i den här påsen på filmen, vad är det för kläder som är där i? Så jag minns inte. Minns inte. Vad är det? Minns du det? Alltså det är familjens. Det är inte så jag går och tvättar någon annans kläder. Det är inte så? Det är inte så att jag går och tar alltså, några andras kläder och tvättar. Jag tvättar vår familjen. Mm. Du har berättat om kläderna i förhör. Det är förhöret den 16 september. Det börjar på sidan 511. Den här delen. Och då så säger förhörsledaren, så jag vill att med egna ord berätta så mycket du minns om den här eftermiddagen för din egen skull, tycker jag. Alltså om jag ska berätta om kläderna, så var det en jacka, en svart jacka som var Sally Race någonting märke. Och så säger advokaten Sailor Race. Förhörsledaren säger Sailor Racing jacka. Sail, ja. Ja, och sen var det någon keps som bara var som bara Nike, du vet, den sträcken. Ja, tvättade du den också? Ja, jag la den sist för att den, jag glömde den längst ner för den var längst ner i påsen. Mm. Så den, när jag hade satt in kläderna så hade jag glömt den. Så jag satt in den sist efter när jag då var klara med de kläderna. Mm. Och sen var det typ sånt munskydd eller vad det heter. I tyg alltså, du visar som. Ja, det var i tyg. Det var ganska, det var inte tjock. De var mjuka. Mm. Och sen var det handskar också. När jag läser det här, ringer det någon klocka då för dig? Alltså, den jackan, alltså, den såg jag bara snabbt. Alltså. Jag såg bara att det var typ det märket. Alltså jag såg det jättesnabbt. Mm. Vad var det för märke du såg att det var? Sen munskyddet, alltså du vet, det var ju coronatider. I såna finns det olika sorters. Det finns ju tyg, det finns ju, vad heter det, plast. Inte plast, men sånt mjuka, jag vet inte. Men det finns såna i tyg också. Mm. Så, ja. Mm. Jag tänker så här, den där jackan såg du bara märket på, sa du? Ja, alltså jag såg den snabbt. Ja, vad var det för märke då? Det var... jag vet inte hur jag ska göra sail racing. Ja, det var någonting där. Sail racing? Ja. Yeah. Yeah. Och vad är det för som gör att du ser att det är en sail racing jacka? Alltså, som jag säger, jag såg den snabbt. Alltså,
För man känner ju till själva märket. Det finns såna olika. Ja. Olika sorters. Av själva, ja. Du känner till det märket? Ja, alltså ja. Okej. Okay. Jag känner till många märken. Mm. Vad var det för färg på den? Det minns jag inte. Nej. Vad var det för färg på kepsen? Det minns jag inte heller. Nej. Då sa du att i förhöret så säger du och sen var det handskar också. Minns du vad du har någonting om de handskarna? Alltså jag själv i den tiden tog på mig handskar. Alltså, för att, när jag stack i rummet jag tog på mig handskar för det var ju från tider. Förlåt, jag hörde inte. Alltså handskar. Mm. Alltså det kan vara möjligt. Alltså jag själv brukar ha handskar på mig. Både på jobbet och både på gymmet. Och det, kan, alltså det var typ sådana, om jag kan minnas, var det typ sådana jobbhandskar som man jobbar i. Minns du handskarna? Nej, jag minns inte. Nej. Minns du vad du har sagt till polisen om de handskarna? Nej. Nej. Jag fortsätter läsa på samma sida som tidigare. Då frågar förhörsledaren, vad är det för typ av handska? Alltså, vad jag har hört att det är sådana handskar som inte typ, alltså om man rör en pistol så ska inte fingeravtrycken ska synas på den. Okej, okay. Var har du hört det någonstans? Alltså det är klart man har hört sådana grejer. Mm. Och sen, vad heter det? Och sen var det typ, jag vet inte om det var strumpor. Som nämnde innan, sen var det typ en till, jag tror det var en tunn jacka. En sån tunn jacka som man har i regnet, du vet. Mm. Minns du någon ytterligare jacka som du tvättade vid, det här, vid den här tiden? Nej. Minns du ytterligare kläder som du tvättade? Nej. Nej. Du har fortsatt beskriva i förhör, minns du vad du sa till polisen? Nej, jag minns inte. Nej. En sån tunn jacka som man har i regnet, du vet. Mm. Tror med det, det vet jag inte om det var någon märke på den. Nej. Sen var det typ mörka jeans. Jag trodde de var ljusa. De var typ så mörkljusaktiga. Vem hade jeansen? Det var de killarna som hade det. Ja, men vem av dem? Vet du det? Ja, det var båda som var jeansen, tror jag. Mm. Jag kommer inte ihåg exakt. Jag tror det kan ha varit ett par såna Adidas också. Mm. Alltså det är svårt att komma ihåg, jag lovar alltså. För att som jag la bara kläderna så där, men när jag tog ut dem så kollade jag ändå lite grann. Mm. Du kommer ändå ihåg att det var Nike-keps. Ja, Nike-keps, för den la jag in sist såklart, jag kommer ihåg den. Mm. Och en Sailor Racing-jacka, ja. Minns du vem av personerna som hade den på sig? Nej. Okej. Okay. Så har du beskrivit de kläderna som du tvättade. Och nu tänkte jag återgå till frågan om vem som har vilka kläder på sig. Men först, kommer jag på nu, du säger här i förhöret, det kan ha varit ett par sådana Adidas också, säger du. Jag minns inte. Mm. Vad är det du menar när du säger så? Jag minns inte. Minns du vad det syftade på? Jag kommer inte ihåg. Nej. Okej.
primecrime.se. Minns du om du gjorde några reflektioner angående eller tänkte någonting angående den här sail racing-jackan? Nej. I förhör så har du haft en reflektion angående den jackan. Minns du vad det var? Nej. På sidan 530 så står det så här, och då är det du som säger högst upp: nej, alltså det är jättesvårt, och ja, men det kan ha varit dessa kläder. Men jag kommer ihåg den där Sally Rich-jackan, för den kollade jag noga. Jag tyckte den var snygg, så jag kollade noga på den. Då har du sagt lite annorlunda än du beskriver här idag, för du säger att du bara tittar jättesnabbt. Det kan ha hänt att jag har tagit upp den. Jag själv gillar såna kläder. Tyckte den var snygg, så jag tog upp den. Okej. Okej. Den här filmen som jag visar för dig, så vi ser här, så kan man se sen att ni kommer ner en person till, inte bara du, utan en äldre kvinna också. Minns du det? Nej. Nej, då får jag spela upp den delen för dig. Där kommer det ut. Nu är jag lite osäker på. Där har vi den svarta påsen igen. Och då ser den tom ut. Och sen klockan 21. Och runt 21, mellan 21 och 21.05, så är det. Om lite här. Lite osäker på när det är. Det är när man går ner och hämtar igen. Ja, ska vi se här. Här kommer en äldre kvinna. Det är min mamma. Ja. Hur kan det komma sig att hon kommer ner vid det här tillfället? Alltså... Förlåt, jag hörde inte. Va? Vad sa du? Just vi familjen, som jag sa till dig från början, vi hjälps åt. Okej. Och vad är det som... Vad är det som gör att hon kommer ner här nu? Har du ringt henne och frågat, eller? Jag minns faktiskt inte. Mm.
Du har fått den här frågan i polisförhör. Eller du har pratat om detta i polisförhör. Och blivit visad filmen från när din mamma kommer ner. Och då har du förklarat vad hon hjälper dig med. Minns du det? Nej. Nej. På sidan 519 så är där har du fått se den här filmsnutten. Förhörsledaren säger ganska högt upp. Och sen då en bild klockan 21.09.32 nu, och det är en bild 29 i kompendiet, bildkollaget. Då ser vi en person tillsammans med dig. Det är min mamma. Ja, det är din mamma, ja. Hon har ingenting, alltså. Hon hjälpte mig bara med kepsen och ta upp grejerna. För att hon var ändå ute den dagen med sin kompis. Här har du sagt till polisen att hon hjälpte dig med kepsen. Minns du det? Nej. Nej. Vad är det som gör att du berättar så för polisen? Alltså jag minns inte. Nej, du har fortsatt på det här temat. Och på sidan 520 så har förhörsledaren sagt, och du ber din mamma om hjälp högst upp. Nej, jag bad inte om min mamma hjälp. Nej, det var när hon var ute den dagen, så jag ville bara fråga om den där kepsen, hallå. Om jag ska lägga den i tvätten. Eller ska jag typ tvätta för hand? Det var det jag ville fråga. Ja, men om vi flyttar fram då till 21.54.23, bild 30, då är din mamma med nere en gång till och plockar ut tvätten, ser det ut som. Och det stämmer ju bara i tid med hur lång tid en tvätt tar. Minns du om mamma hjälpte till mer med tvätten? Jag minns inte. Nej, minns du vad du svarade eller hur du kommenterade detta till polisen när man pratar om detta? Nej. Säger du så här, men hon kanske ville hjälpa mig, för du vet, det är ju, jag vet inte så mycket om tvätten. Varför din mamma här som är nere, funderade hon någonting om de här kläderna som skulle tvättas? Alltså det är familjens kläder. Varför ska hon fundera på något? Ja, fast i det här förhöret så har du ju inte riktigt uttryckt dig så att det är familjens kläder, utan då pratar du om andra personers kläder som tvättas. Vad jag kan minnas nu så är det så. Okej. Okay. Minns du om hon frågade någonting om de här kläderna? Nej, jag minns inte. Nej. Alltså, du har berättat. Det är våra kläder, varför ska hon... Ja, du har ju berättat annorlunda i förhör, Hanan. Det är därför jag frågar. Ja, men vad jag minns nu så... Nej. Okej. Okay. Minns du vad du sa till polisen? Nej, jag ser inte. Nej. På sidan 521. Så jag säger förhörsledaren rätt så långt ner på sidan. Men om vi går tillbaka till mamma och pappa. De är ju erfarna av livet. Om min mamma skulle tvätta okända personers kläder. Så säger du. Hon ville bara hjälpa mig. Ja, då lovar jag att hon frågar varför tvättar vi de här. Det gjorde hon. Och vad?
Det gjorde mamma. Vad svarade? Ja, ingen svarar på den frågan. Ingen svarar på den frågan. Nej, ingen svarar på den frågan. Nej, vem visste varför de tvättades då? Vem visste? Mm. Och säg det igen. Vem visste? Ja, varför ni tvättade kläderna? Den personen får ta det själv. Här låter det ju som att mamma har funderat på varför de här kläderna ska tvättas. Att hon har frågat dig. Alltså vad jag kan minnas var hon ute den dagen. Så du säger själv att jag gick ner och bokade tid. Mm. Okej. Okay. Så hon visste ingenting att jag skulle... Hur kommer det sig att du tvättar den här dagen? Vanlig dag, det är klart man tvättar. Förlåt, vad sa du? Det är en vanlig dag, alltså. Man tvättar ju. Mm. Det är inte alltid det brukar finnas till det heller. Jag tänker att du har ju själv börjat när vi började prata här idag. Och du har suttit i flera polisförhör. Men när du själv började prata här idag så sa du att du kom hem från jobbet. Att du gick in i köket och började laga mat. Och sen så öppnade du någon dörr och så två personer. Mm. Det är ju kanske lite annorlunda än hur det brukar vara för dig. Minns du hur det kommer sig att du börjar tvätta den här dagen? Jag minns att det. Mm. Minns du vem som ber dig? Nej, jag minns att det. Nej. Minns du hur länge du har varit hemma när du blir ombedd att tvätta? Nej. Mm. Minns du om de här personerna som du ser innan du stänger dörren, om du ser när de lämnar lägenheten? Som jag har sagt i förhör också, så har jag sett dem, alltså, fem sekunder, alltså jag såg inte dem tydligt. Mm. På alla de här frågorna som jag har ställt nu så har du berättat, har du blivit ombedd att berätta från start i ett förhör. Ja, det är ju den 16 september. Det börjar på sidan 523 och då berättar du lite mer i ett sammanhang hur det här går till och vem som ber dig. Och jag skulle vilja läsa. Mm. Mitt på sidan eller lite högre upp så står där förhörspersonen. Så du vet när jag öppnar dörren. Mm. Då såg jag min syster och min bror i ett rum. Mm. Och jag, min bror och lillebror och jag sover i ett rum. Mm. Så vad heter det? Kan du säga med namn? Det blir så krångligt annars. Vem? Min bror Habib och min syster. Det kanske du märker i bilderna såklart. Men de tre killarna var i rummet. Precis, ja. Det står väl inte min bror, men ja. Förlåt. Min Habib och min syster. Det kanske du märker i bilderna såklart, men de tre killarna var i rummet. Habib, ja. Och de här två killarna, ja, ja. Men Habib hade ingenting att göra med det där, alltså vad jag vet. Så jag öppnar dörren. Så jag ser dem och jag stänger dörren snabbt för att jag gillar inte, du vet, att se killar i vårt hus. Okej. Okay. Mm, så jag stänger dörren snabbt och går till köket. Mm.
Så var det mer, alltså jag glömmer. Så ser jag de killarna, jag, och sen efter en liten stund så var de på väg ut. Var en liten stund. En liten stund kan vara typ kanske 10-15 minuter. Mm. Alltså jag glömmer. Mm. Men vad hände under de här 10-15 minuterna? Alltså jag vet inte, jag var inne i rummet så, som de... Inte, jag var inte i rummet. Ja, förlåt. Jag var inte i rummet som de, så jag var i köket och de, det är lite längre bort från köket, rummet. Mm. Så ja, de var på väg ut, så det var någon som bad mig tvätta kläder och jag har respekt för honom och det har jag alltid gjort sedan jag var liten. Mm. Jag lagar mat för honom. Ja, han är min brorsa, alltså jag älskar min brorsa. Mm. Han betyder allt för mig, så jag respekterar honom och gör det han bad mig om. Mm. Så det jag gör är att gå ner till källaren och se om det finns någon tid. Mm. Bokar tid och sen tvättar de kläderna. Mm. Och när du säger din bror, ska vi gissa vem det är då? Eller ska vi... Jag tror ni vet redan. Ja, alltså om vi ska följa vår tidslinje så tror vi ju att det är Habib. Men jag tror inte han... har något med Gamlegården, med i Gamlegården i göra. Nej, inte vad du vet. Tror jag absolut inte, nej. Nej. Ja, jag är hans syster, jag vet exakt vad han gör, det vet jag. Mm. Ja, jättebra. Det var väl ungefär vad jag var ute efter, att det känns som att du berättar allt. Det är liksom för din egen skull och för vår skull... utan jag ska behöva visa massa bilder. Och min mamma hade ingenting att göra med det där. Hon sa till mig, tvätta inte kläderna. Och hon frågade, som du vet, min brorsa, vad de killarna har gjort. Och vad gör de här? Och ja, varför ska vi tvätta de kläderna, fattar du? Mm. Och som jag sa, jag respekterar min brorsa. Mm, så är det. Här berättar du ju... att du ser de här personerna när de lämnar också. Har du någon kommentar till det? Nej, jag minns inte. Och här låter det ju som att Habib är den som ber dig att du ska tvätta. Alltså, det var någon som bad mig tvätta, men jag kommer inte ihåg liksom. Det har du återkommit till i samma förhör på sidan 527. Då är där frågan om ett telefonsamtal. Så mitt på sidan så säger förhörsledaren. Så det är ingen fara, men Habib ringer dig. Han ber mig snällt han bara om du vill typ tvätta, du vet så. Minns du något telefonsamtal med Habib där han har bett dig tvätta? Nej, jag minns inte. Nej. Mm. Okej. Minns du vad det var för färg på kläderna som du tvättade? Nej, det minns jag inte. Minns du om du har sagt det till polisen? Det minns jag inte heller. Minns du inte? Jag letar efter en uppgift här i förhör, men jag får återkomma till den frågan.
primecrime.se. Brukar Habib be dig om att tvätta kläder? Så. Han ber mig om allt. Ja, han ber mig om allt. Mm. Den här händelsen på Gamlegården. Skjutningen. När fick du kännedom om den? Alltså, det var så att alltså, folk pratade helt dit på jobbet. Men jag var den jag lyssnade. Folk pratade lite på jobbet. Men jag, alltså jag, det var typ jag hörde, jag lyssnade inte noga. Sen, på jobbet den här dagen den 3 augusti? Ja, alltså jag, men jag lyssnade inte noga, alltså noggrant. Nej. Vad jag kan minnas. Och sen, sen när jag blev förhörd, alltså när ni tog mig till polisstationen. Ja. Det var där man alltså visste typ så. Mm. Du sa att de pratade om det på jobbet. Ja, alltså det var vilken dag var det de pratade om det på jobbet? Alltså jag minns inte. Nej. Minns du om du fick reda på det samma dag som det hade hänt? Mm, jag fick reda på det när jag var så. Nej, alltså jag minns inte. Nej. Du har berättat om detta i polisförhör. Och då är det i första förhöret med dig som hösten 14 september. Det är på sidan 475. Och säger förhörsledaren. Mm, och du sa, kommer du ihåg då den här dagen? För det var ju lite specifikt det här med sjö. Du berättade ju att att det för mig i förbifarten också, att du hade hört en kompis berätta. Alltså, ja. Så är det 475? Ja. Jag ska bara se var på sidan är vi. Ja, det är 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sjunde stycket. Det är förhörsledaren som... Mm. Är vi... Ja, kan du börja om från början? Det är det som börjar på mm. Mm. Vad som hänt och så. Ja, och du sa, kommer du ihåg den här dagen? För det är ju lite specifikt det här med sjö. Du berättade ju att det är för mig i förbifarten också att du hade hört en kompis berätta. Alltså ja, att det hade varit en skjutning. Har motfarande hittat det med mig? Mm. Vi har... där längre upp. Okay. Ja, ja, förlåt. Mm. Ja. Vi har en grupp som Näsby, vi brukar snacka om det och så. Mm. Vad har hänt och så? Sen var det en tjej som filmade dessa också. Mm. Så hon hade lagt upp på sin story på Snapchat. Mm. Så där såg man lite blod och sådana grejer. Mm. Så där utanför och snacka om vad som hänt alla. Så det är det jag såg. Kommer du ihåg när jag läser upp detta för dig i någon story på Snapchat? Är det någonting som du minns? Så, vad jag kan minnas så var det alltså min kompis som hade filmat och lagt på Snap. Så frågade jag bara vad som hade hänt. Det var jag kan minnas. Mm. Och minns du när på dagen du har fått den här informationen? Så jag minns inte. Nej, du har berättat vidare om detta, samma sida.
Det fortsätter. Mm. Så där utanför snackar om vad som hänt alla. Så det är det jag såg. Mm. Ja. Och då att det här hade hänt den här dagen. Nej, jag visste inte. Nej. Jag var med, efter jobbet vet jag vad. Jag brukar sitta och typ äta, så brukar jag kolla typ på Snapchat och så mobil. Och sen såg jag att någon kompis hade lagt upp dessa. Mm, ser jag. Så jag frågar jag också vad har hänt och så. Så det hade, som du sa, hänt skjutningar så att gammal. Men var det på kvällen du såg den där Snapchatten som kompis? Nej, det var typ på dagen jag hade sett, typ efter jobbet hade jag sett det. Mm. Ja, men vi pratar om samma dag. Ja, samma. Alltså, det vet jag att det har hänt. Men jag visste inte, jag kommer inte ihåg vad den 3 augusti som har hänt. Nej, men jag kommer ihåg det som har hänt. Mm. Men jag vet inte exakt att det är det datumet. Nej, därför. Men jag tänker nu så här då. Om vi tänker att du får ett sånt där Snapchat utav... Då så kommer du ihåg att när du fick den. Alltså hon hade lagt upp den på sin story. Mm. Det är det alla hennes vänner kan se. Ja. Ja, men när du får den här storyn då. Så vet du. Mm. Så då vet du att den dagen var du på jobbet. Ja, den dagen var jag på jobbet. Ja, ja. Och att du jobbade till 4 ungefär. Jag är ungefär där. Ja, mm. Och sen tror du att. Ja, jag frågar henne vad som hade hänt. Ja, och mina andra kompisar sa typ också att det har hänt några skjutningar och så. Mm. Men då hade ju den händelsen att hänga upp lite på vad som hände resten av kvällen. För att jag tänker, då vet man ju lite att just här pratade jag med mina kompisar om den här skjutningen. Mm. Jag kommer ihåg vad du gjorde sen när du hade pratat med dina kompisar. Och så svarade du, jag vet bara att jag sover efter det. I det här förhöret har du inte fått titta på några bilder ännu. Minns du det här? Det vad jag minns är att ja. Jag frågade min kompis vad som hade hänt. Ja. Så sa hon, ja, det som hade hänt. Ja, låter det ju som att du får reda på det samma eftermiddag som det händer. Alltså jag brukar inte ha koll på sånt här. Jag frågar henne bara vad som hade hänt. Mm. Okej. Okay. Minns du om du blir orolig för någonting? Nej. Nej. Jag stannar där men kommer och vill jag återkomma med fler frågor. Jag känner att jag behöver ta en paus. Ja, och jag förmodar att det finns en del frågor från andra också här. Och frågan är om vi ska ta en paus, lunchpaus nu i förhöret och fortsätta med frågorna sen. Jag vet inte vad ni säger. Mm. Primecrime.se. Jag behöver ingen paus. Det är ju... ja. Men... jag skulle gärna äta lunch, men det kanske inte ja, är rimligt. Ja. Det är ett bra tillfälle att sätta...